1922, 19 ton i maxlast, 22 kubik. Här kan man ju höja volymen om man väljer till då förhöjning på som tillsats till vagnen om man har en mer skrymmande last. Stickglas i fronten. Stege för att klättra i och ur om man behöver kolla till lasten. De här vagnarna går ju utrustade med fjädrat drag och fjädrad boggy, precis som den här är utrustad. Man har en fjädrad boggy för en mer följsam vagn. En klättrande sådan. Däck. Sitter ett RideMax på ett väldigt bra vägdäck. Vi har flera olika märken att välja mellan som kan passa just era behov. Vi har flera bakluckor att välja mellan. En standard är vanlig topphängd. Men här har vi då utrustat den med en hydraulisk baklucka. Man styr den inifrån med en dubbelverkande funktion. Även spannmålslucka på den här. Låsning på den. Fäller man upp. Går in och tippar. Går även ha lite öppet. Den stora luckan och tippa om man har en större fack i golvet.